Ja, nej, men det är för du säger liksom att prestera på ett sätt som... Nej, men jag menar... jag känner att jag presterar ganska bra för jag ska God morgon hörni från hotellet i Quarzasatte. Eller hur man nu uttalar det. Ja, det blir ju lite speciellt när man sover lite titt som tätt och håller koll på trekken under natten. Men vi sov i alla fall i en riktig säng på ett hotell. Mitt eviga tjat om att look at the bright side of life liksom. Allt är skitbra gärna. Men du är apropå bright side of life. Ja. Nu behöver jag en kaffe. Men jag ska kolla lite här. Men jag tror det är bara jag behöver en kaffe så kan jag tänka lite bättre. Absolut. Jag tycker du ska gå och hämta en kaffe. Eller ska jag gå och hämta en kaffe åt dig? Vi tog det lugnt den här morgonen. Laget kämpade sig fortfarande fram genom terrängen vid den stora sjön och tempot under natten hade varit lågt. Ett tydligt tecken på hur tufft det måste ha varit att cykla där ute i mörkret. Samtidigt insåg vi att Björn hade tappat sina glasögon på TA1 där även jag tappade min mikrofonpuff. Ja, Är det lönt att åka ut dit igen och kolla om vi hittar det? nej, det... Jag vet i och för sig var vi stod, men de kan ju vara liksom Ja, det är samma som med men den... trampade på... Ja, alltså vi ska... Ja. Nej, vi kör väl på. Jag klarar mig utan dem liksom. Ja. Jag inte kan se bäst i filmfönster. Men kanske finns någon som kan låna ut ett par läsbrev. Ja. Det är konstigt, det borde Det brukar ju finnas såna här racks liksom med glasögon. Ja, men i Marocko vet man Ja, nej, det är det samma var liksom. inte. Jag kan googla lite så om det finns optik. Alltså det kanske finns någonstans. Måste ju finnas även här måste man ju ha läsglasögon. Ja, nej, men visst. Så någonstans måste det finnas. Ja. Men har vi tagit ut pengarna nog och allt sånt som vi ska? Nej, jag har inte tagit pengar. Nej, men då åker vi någonstans där vi ser ATM på Ja, just där det. fanns det en. Ja, Om vi okej. vänder här så kan vi ta den där. Och då tänkte jag också introducera trackern. Det är här vi kan se var laget befinner sig. Ja, när vi har internet. Vi kan välja att bara följa vårt lag som jag har markerat här med en stjärna. Laget är nummer 33. Eller se alla lag i tävlingen. Vi kan också följa deras rörelse, vägen de tagit hittills. Varje uppdaterad punkt går att klicka på med en exakt tid. Och på så sätt räkna ut hur lång tid olika streck har tagit. Det är väldigt vanligt. Eller har du inte 4G? Vi har 3G men sist de uppdaterade så var de på... Då tog de inte vägen som alla andra. Då tog de en grusväg. Okej. Tror jag det ser ut som går snabbare förbi. Det är lite olika. Andra Ja, jag tror det jag försöker säga här är att det ser ut som att de tar en sämre väg som däremot ser ut som en snabbare väg. Men om det är det vet jag ju inte. Så vi siktar i alla fall på att möta dem på slutet av denna grusvägen om inte de byter bana igen. Vi såg även en del av crew vika av den stora vägen och köra in på en väldigt stökig grusväg. Det vågade inte vi. Nej, men du, det skulle inte förvåna mig om de får en pulka. Jag står ett får. Sånt där. Det där med ett gäng där nere. Okej då. Men det är flera team som är före dem i så Ja, fall. det är det. Det är ganska många. Ja, okej. Så då är det lite signal. För då kan man se om de har gått samma väg liksom. Ja. Ja, här försöker Björn säga någonting väldigt fint tror jag. Det enda som hörs är vinden, men jag är ganska säker det handlar om mig. Så Björn, kan inte du berätta vad du sa det för någonting? Ja, men visst kan jag det. Det är klart jag pratar om dig. Du är den perfekta travelmaten här. Vi känner varandra, vi tycker om varandra och vi står faktiskt ut med varandra också. Och sen har vi kul ihop och skrattar mycket och det betyder jättemycket för mig.
Jan och jag har seglat, rest och jobbat ihop i Costa Rica, Uganda, på Maui, i Thailand och i USA. Och nu har vi bränt av 3 Adventure Race i Spanien, Sydafrika och Marocko. Alltså jag älskar din blick och dina naturliga bilder. Jag älskar också hennes känslighet och ärliga intention. Både som professionell fotograf, men framför allt som god vän. Så här, jag kör och löser problem. Hon vet exakt var vi är, var vi ska, fotar konstant och producerar stories och filmer i sätet bredvid. Ja, men det lät ju fint, Björn. Det tar vi. Men nu tillbaka till resan. Hello, hello, hello. Okay. Hur har cyklingen gått? Alla är nyfikna. Nej, den var väl gått bra. Ja, vad bra. Det var lite stökigt i början. Ja. Ut från TA till till komma över floderna och till första checkpoint. Ja. Innan vi hittade ut. Men sen rullade det på. I have all of 2 breads. We have a sort of like little breads, but Yeah. Vi fick bröd av kollegorna. Efter TA på cykeln på natten där så gick det väldigt bra. Det var någon bullshit-skit. Men då kom vi igenom snabbt. Vad smakar de här eller? Sen klabbade vi till med utgången från en by. Vi kunde inte fatta hur vi... Sen till slut så råkade vi nästan komma på det. Sen var det ju gonka cykeln ganska mycket. Så det hade rätt mycket längre tid än vi trodde. Vad tror ni för hela sträckan? Ni räknar med 10 timmar, va? Ja. Vad tror ni nu? Jag har knappt kollat fram, men det kommer ju säkert ta 5 timmar till. Det gick inte att köra hela vägen i vattnet. Där den gick långt ut, gick inte. Utan vi körde bara lite. Okej. Och det andra lag där som körde samma satsning som ni, eller? Ja, Det är lag överallt, okej. Vatten här, jag kan ta. Ja, det var det sista vi kunde få här då. Nu ska de mot till checkpoint. Är det vårt lag som stannar igen? Det är det. Nu började vägen bege sig inåt bergen. Och den närmaste rutten kunde vi inte följa dem. Hej! Ça va? Ça va très bien? Beaucoup de bicyclettes? À bientôt! Salut, bye bye! Ja, vad gulliga. Ta en lunch. Jag skulle kunna tänka mig lunchen. Ja, först blev det lunch. På ett litet café i någon avlägsen by
där det enda de serverade var färskbröd med en burk makrill. En kaffe på det, så var vi på väg igen. Jag tänker så här, okej, vad bygger man om man bygger det där huset? Är det liksom, här ska vi bo när vi blir gamla? Vilken tur att vi har en fyrhjuls... Ja, nej men det behövs inte här då. Nej. Färgerna, alltså det är så knallrött liksom så här. Nej, inte knallrött men intensivt. Medan laget tar sig igenom bergen på sträckor där vi inte kan nå dem, så styr vi vidare mot TA2 för att försöka ordna en övernattning. För här ute i bergen är platserna få. Och om det gick att undvika så vill jag verkligen inte sova i bilen. Det handlar inte om att jag inte vill. Alltså jag är trygg. Jag kan inte sova. Och då sover jag inte hela natten igen och jag känner bara att jag måste sova i natt någonting. Och jag kommer inte kunna det. Jag hoppas jag inte sa rätt nu. Jo, men jag har ju det här. Bra, så länge du är lugn är jag nöjd. Kör lugnt. Jag möter en liten buss här så skulle det kännas lite spännande. Oj. Åh nej. Åh nej. Alltså jag kan inte, jag vet inte fan. Alltså... Jag vet inte hur jag ska göra. Ska vi backa? Nej men han kan inte... Nej men ni kan inte köra om. Vad ska vi göra? Nej men va? Nej men han kan inte... Nej men ni kan inte köra om. Vad ska vi göra? Men du måste backa. Ska jag backa? Ska jag hjälpa dig att backa? Vad fan ska jag backa någonstans då? Ska jag gå ut och hjälpa dig? Jag vet inte fan vad han menar. Ja men han vill ju att du ska backa. Okej, kör fram bara lite så kapar jag in det. Jävlar! Ja, det. Ja, men det är kul att få möte på den här vägen. Ja, det är faktiskt kul. Ja, det var väl skojigt. Och nu närmar vi oss faktiskt TA2. Känns som lite rasrisk här till sidan, men... En liten smula. Vi åker tillbaka till... Liksom uppe. Nu gäller det bara att hinna tillbaka innan de avslutar den långa klättringen med cyklarna. Den kommer att ta sin tid, men vi ville inte missa det, för när det väl börjar nerför, ja då går det fort. Där, och kommer vi dit och kan möta dem där. Nej, vi behöver inte hela, men grejen är att det är nedförsbacke. De rullar förbi där, alltså vi hinner inte. Och internet, ja men det kan ni väl tänka er. Det var ingen höjdare här ute. Vi får se. Hello. Hey, hello. Hello. Hi. How's life? Yeah, your reparation good? Yes, very good. Our spare tire was broken too. Yeah. So we had to fix two tires. Two ties. Yes. Yeah. Same me 3 days ago. Yeah, okay. Yeah. But we met a very kind man. He fixed it because our thing was broken. The thing was broken. Wow. So we went into It's very bad system to up. Yeah. Yeah, very bad. Yeah. Pressure. Yeah. But you probably with your hand, no? No. From man. I wish. But accommodation here, is it possible? Over floor. Okay. Yeah. Floor. If you want, it's good. Mohammed is have another small house up, and it's in the floor. He have to put over. Yeah. He can to give you a tagine. Yeah. To dinner. It's good. Okay. Good. Come on.
Det låter... He no speak English, but... Oui, je parle français un peu. Un peu français. Mohamed! En francés, tú... You two sleep on your house. Okej. Björn. Men nu har vi i alla fall någonstans att bo. Och vi ska ha middag. Ja. Och gärna känner sig så Det trygg känns för att hon det har bra. sån chaufför som kör så långsamt och tryggt. Ja. Det är kanon. Fan, jag tänker inte backa den här gången. Nej. Han får ju... Alltså vad fan ska jag göra? Vill att jag backar? Jag är ganska bra på det. It's a tough climb. Efter checkpoint 19 tog laget den stora vägen, för den rödmarkerade delen är förbjuden. Här kunde vi möta upp dem igen. Det är så roligt att se när de blir så glada att träffa oss igen. Hej. Jävligt fint. Ja. Jävligt häftigt. Ja. Jävligt coola berg. Jävligt coola bara. Ja, det är coola. Jävligt. Och cyklar vi i flodbäddar och det var riktigt expedition. Det var riktigt coolt. Nu går vi bara uppför. Och lite uppför. Det är inte så jävla mycket höjd kvar eller? Nej, allting är relativt. Ja. Kanske ta en timme kan jag tänka mig något sånt där. Totalt. Nej, alltså upp. Ja. Jag kanske tar till totalt. Det är rätt så trixigt där i slutet. Vi pumpar på Tore. Kör vi. Klockan var nu omkring 7 på kvällen och de hade cyklat närmast 115 kilometer över 2300 höjdmeter, burit på cyklarna delvis och varit igång i över ett dygn. Nu var det inte många kilometer kvar till TA2 och där fanns det möjlighet att sova i tält om de nu taktiskt bestämmer sig för det. Efter en magisk fin tur genom bergen där solen sakta gick ner bakom kammen och de kämpade sig upp för de branta stigningarna kom vi till en punkt där våra vägar skildes igen. De fortsatte mot sin sista checkpoint före TA2 och vi rullade vidare för att hinna föra dem, ladda batterierna och få i oss lite mat innan de kom in. Food. De har en checkpoint kvar. Vi har precis varit med dem och cyklat ner för. Otroligt vacker. Jättegoda potatis. Jättegott. De har ju gatubelysning där uppe. Var den pannlampa? Welcome! Vad kallt. Vi fick köra en vattenövergång. Oj då. Cykla. Ja, riktigt strömt vatten. Är ni Rolig grej. dumblöta nu eller? Ja. Fötterna. Okej. Later, when you take your passport to continue the race, you will have a... Okay. Hola. Yeah, around the house. Which one? And you have 10, Okay. Gracias.
ska sova här i tält. De där tälten vi såg tidigare. Ska de sova? Yep. Great. Klassisk adventure race-etappe, som man tror är på ett sätt, och så är det helt annorlunda. Ja. Det går så här hela tiden. Ja. Och när du är här i botten, det känns som du är i helvete. Alltså, men om du vet att, alltså jag har prövat det många, jag vet vad jag ska göra. 1. Bli ved. Äta, dricka, prata med din kompisar. Och då, alltså, du vill komma upp. För att de har gjort om hela logistikplanen. Men ska ni hämta cyklarna här sen igen? Ja, sen vi ska sova nu. Ja, vi bara gör en loop. Och sen Bara en loop. cyklar ni vidare sen? Och sen cyklar vi vidare. Sen bär vi vidare cyklar. Och vi håller oss till planen. Vi kör 3 timmar. 3 timmar sömn eller 3 timmar av och på och sova? Sova 3. Sova 3. Så det är det de menar med tält på skissen såklart. Ja, vi ska ha 1. Ja, ligger underlag också. 1, men det måste vara någon som har tagit det där och glömt, eller? Vi kan lägga det på tvärs. 21, 25, 26. 21, 26 är klockan nu. 21, 26 är klockan nu. 22.00 så börjar sömntiden. 35 minuter. Då äter jag min. Men ska vi säga hur fort maten går först? Och vad det är för mat? Det är pasta någonting bara. Pasta, potatis. Ja, men vi kan inte lägga... Nej, men annars tar jag förrätten. Ja. Det vi har med. Ja, precis. Men klockan 10 börjar vi sova. Så sammanfattningsvis ska laget nu sova för första gången sedan starten, 32 timmar sedan. Sen ska de upp mitt i natten och ta sig an lägg 3, High Trekking, som är en loop på 40 kilometer och 3000 höjdmeter. Därefter kommer de tillbaka till TA3, som är ju detsamma som TA2 då. Och vi är på väg till Mohammeds hus. Och i mörkret ser vi absolut ingenting. Det känns väldigt spännande att se vad som väntar. Men vi har i alla fall en sovplats och det är jag otroligt tacksam för. Ja, det kanske är ett eluttag. Men det var ju helt guld. Ja, det var ju ett i alla fall. Ja, det ser ut som ett eluttag. Ja, här ska vi sova ikväll då. Eventuellt imorgon också, vi får se. Det här kan bli ett stamhak i Marocko. Exakt. Atlasbergen. Så. Ja. Nej, men de sa att det tar 15 timmar imorgon. Det som Jonas sa, att nu har det ju tagit längre tid. Det kan ta 20 timmar också. Ja, precis. Så, och de sover nu vid 10. Och sen 3 timmar ska de sova. 10, 11, 12, 1. Så säger att de lämnar kanske 1:45. I natt. Ja, i natt. Sen så tar det 15 timmar. Då är klockan 5 på kvällen kanske. 5. Ja, de lär komma in typ lagom till kvällen igen. Alltså antingen 5, 6, 7, 8. Då skulle de ju sova en gång till. Så de kanske sover i tält igen då. Ja, när de kommer hit igen. Ja. Ja. Då kanske vi sover här igen också. Ja. Eller så vi börjar resan redan till nästa. För det tänker jag, det hade varit lite skönt att få lite internet och kunna liksom uppdatera. Vi måste ju inte fånga dem när de kommer tillbaka. Nej. Vi har ju det när de kommer hit en gång. Vi måste ju inte ha dem båda gånger. Laget ger sig av mot nästa lägg mitt i natten.
Imorgon väntar ett helt dygn ute i terrängen innan de återvänder i mörkret för några timmars sömn, troligen, på TA3. För oss väntar en lång bilfärd runt bergen till nästa plats där vi kan möta dem igen. Så nu står vi lite inför beslutet. Ska vi stanna kvar och fånga ännu några nattbilder? Finns det handfat? Eller ger vi oss av på morgonen till nästa punkt? Och Björn, svar är ja. Det finns handfat. Okej. Ja, inte möjligt. Det är inte... Varje dag man sover i Mörkholmska bergen. Men nu är det så. Här ligger vi och ska... Så. Det är ganska kul. Där. Jag kommer gärna sova där. Här ska jag nog främling sova. Det här är Björns superpower. Att kunna sova vad som helst, när som helst. Och när vi vaknade här på morgonen var det väldigt spännande att se var vi hade hamnat egentligen. Så det här var alltså Mohammeds hem. Och i det där hålet som ni ser, det fanns det en get, några höns och en kanin. Som jag tyvärr missade att filma, men Björn tog ju en fantastisk bild där. Och vet ni, kranen i väggen och natten på det hårda golvet, hålet här i marken med kycklingarna och fåret och kaninen. Det är verkligen med tacksamhet och en genuin fascination som jag dokumenterar det här. Det här livet vi har blivit inbjudna till, som är så annorlunda från vårt. Det är så fint att de välkomnar oss, främlingar med öppna armar, och vi får kliva in i deras värld och kultur och få uppleva det på riktigt. Det är för såna här stunder jag älskar att resa. Jag har inte alls sovit bra. Eller jag har typ inte sovit. Jag har kanske slumrat och blundade. Det var kallt där på golvet. Det kom mycket kyla från golvet upp. Och jag hade ont i ryggen. Så inte den bästa natten. Men Björn verkade så få som en stock. Så det är skönt. För han behöver vara en duktig, fokuserad chaufför idag på de här vägarna. Nu har jag kommit ner till bilen för att få lite mer värme. Och komma igång lite med dagen. Det känns skönt. Och äta lite frukost. En apelsin. De började lägg 3 i natt klockan 2 antagligen. Och det kommer ta 15 timmar. Vi kommer inte kunna följa dem för det är bara ute i vildmarken. Så därför kommer vi åka vidare idag härifrån. Och leta upp ett hotell där vi kan lägga ut lite saker. Och ladda lite batterierna och så vidare. Så får vi kolla vidare på kartan och se var vi kan möta upp dem nästa gång. Det är lite synd att man inte kan följa dem idag. Det blir en sån stor lucka. Men det är inte alls ovanligt heller. Så det får bara vara så. Och jag ser fram emot en kaffe. Och en skön säng och god nattsömn. Yeah, this is our little chateau for the night. Beautiful place. And here's the village. Vi lämnar det här lilla gulliga stället i bergen där vi har sovit i natt. Vi fick höra att den vägen vi tänkte ta som är snabbast för att möta upp laget var inte så jättebra att köra. Så vi får ta oss tillbaka till Marrakesh i stort sett och sen vända. Så det blir ganska många timmar i bil. Så idag kommer vi inte möta laget. Så 8 va till och med? Ja, han sa 8 något. timmar. Nu är det 4,5 bara till Marrakesh. Och sen ska man då tillbaka in till bergen. På den norra delen av bergen. Mm. Nu har vi ju varit mitt i, men vi kunde inte liksom korsa bergen rakt över, så man måste liksom köra runt. Ture
Så han tyckte det var tufft på cyklingen. De andra såg faktiskt piggare ut. Så han hade nog haft lite svacka. Ja, det ser ut som att de lämnade 2:15 i morse då. Och då ska de upp på 3600. Där det ligger snö. Med sina crampons och is, tjohejsan. Och vi gav dem en GoPro. De hade tappat bort den ena. Den första hade de tappat längs vägen någonstans från cykeln. Det kommer ta fan alltså. Det tar... Nu har de ju tagit sig, nu kan jag inte se distansen här men det är mycket kvar. Hur länge har de varit ute nu? 6 timmar i alla fall. 6,5 timmar har de varit ute. Ja. Och det är mycket kvar. Jag räknar dem 15 timmar. 15 timmar sa de, men det kommer att ta längre tid. Bit kvar. Men det går rätt bra. Vi gnetar på, ja, precis. Jag är uppe på 3000. 1164. Vi har nu 400 meter kvar. Jag har 400 kvar. Fint. Atlasbergen. Ett steg åka ner på. Oj, du vet en jävla fin stig där. Där skulle du gått. 3600 meter. Och där uppe är några åsnor så driver de hundratals med får över passet här borta. Helt jäkla otroligt. De lever på det viset. Det är liksom ingen turistattraktion utan de lever så. Helt sjukt. Det blåser lite! Vi är så upp för nu och sen ska det väl ner, kanske gå lite fortare ner, men det är jobbigt att gå ner också alltså. Det är hög höjd och dålig syresättning för dem så att... Nu är vi mitt i äventyret. 2 dagar in, där resan börjar kännas på riktigt. Tröttheten smyger sig på, kroppen prövar deras gränser och det är nu utmaningarna börjar bli påtagliga. I nästa avsnitt följer vi dem vidare, djupare in i äventyret.